Uppgift nummer 6. Kan en fyrhörning ha tre trubbiga vinklar? Oj. Tre trubbiga fyrhörning vi pratar om nu. Och vi har sagt att en fyrhörning har 360 totalt. Alltså om vi har vinkel A, vinkel B, vinkel C och vinkel D. Och jag skulle skriva också sånt så att ni förstår att vi pratar om vinkel. 360. Det vill säga, trubbig vinklar betyder att den är mer än 90. Så om jag har 91 multiplicerar med 3 så har jag 273. Så har jag 273. 360. Kanske kan sätta bort den. Så skriver jag någonstans här. 360 subgrader. Så 273. Så har jag 7. Och den här är 5, 8, 87. Och det är bara den som är spetsig. Så det går. Vi kan säga att det går att ha. Hur skulle den se ut då? En alla 90 ser ut så här. 90 där, 90 där, 90 där och 90 där. Så om jag gör, det här är min A, B, C, D. Om jag skulle göra B större än 90 och C med, det ska vara så. Och sen A ska det vara också. Så om jag kan förlänga den här. Nej, det gick inte. Vänta. Därför den här är mer än 90. Den här är mer än 90. Men den här är mindre än 90. Så jag kanske kan förlänga. Ja. Oh. Någonstans väl träffas de väl. Så den här blir mer än 90, mer än 90, mer än 90. Så blir det som är så. Och sen så. Så också. Så får de träffa där. Så den här är mer än 90, mer än 90, mer än 90. Det ska se ut så. Ja, det gick.